välkomna tillbaka till min kanal. Nu är klockan ungefär 3 och det är lördag. Och i morse så red jag och Ella ut på klass och vinesa i det härliga vädret. Och det var jättemysigt. Och nu så har vi mockat och forat hästarna. Och nu så ska vi göra resten av stadsvisorna helt enkelt. Så nu tänkte jag gå och börja packa här. Så ska jag ta in Astrakhan på gången när han ätit upp lite hö. För det är nämligen så att idag så ska vi börja sätta igång honom efter sin vintervila. Så idag ska jag tömköra honom för första gången på ungefär 2 månader. Men under tiden jag väntar på att Astrakhan ska äta upp så tänkte jag faktiskt sätta på det här nya pannbandet som jag fick hem i veckan. Det är ett pannband från Elegant Equestrian. De heter så här på Instagram. Och det är en ny modell på pannband. Så jag tänkte att jag ska sätta på det så ska han få inviga det idag nu när han ska sätta igång igen. Och så ska jag även visa deras snabbknäppning som gör det lättare att byta från ett pannband till ett annat. Så vi sätter på det. Så där, nu sitter pannbandet på och alltså, hur fint är inte det här? Det är så fint. Thank you.
Här på videon ser ni nu att jag börjat tömköra Strakan och det är alltså hans första tömkörning efter hans vintervila. Så innan detta har han bara promenerats och longerats. Men som ni ser så låter jag honom bara kravlöst jogga på i det tempot han vill och att han helt enkelt skulle få känna att det var kul att komma igång och jobba igen. Och det tyckte han, var väldigt glad och sprallig, så att det var härligt att se all energi han hade och jag ser verkligen fram emot att sätta igång honom nu. Så där, nu har jag tagit min roll som stolt groom till Kitendo och knoppat honom. För imorgon så ska han och Ella på tävling. Så vi kan kolla på knopparna. Så här blev de. Lite tuffsiga, men de blev fina ändå. Hallå, jag vill ha pyssar. Här är då Ellas ponisar. Kitendo och Seke. Och om jag får några filmer från tävlingen så klipper jag in dem här.